Hej på er och välkomna till en ny spökjakt. Den här gången befinner vi oss faktiskt i Kronoby på Torgare prästgård inne i den stora salen och som ni ser bakom oss en lång rad porträtt av präster som har huserat här på prästgården i långa tider. Alltså jag är så sjukt taggad på att besöka den här platsen och få utreda den. Alltså det är en så häftig plats. Verkligen. Den här prästgården så är ju ända från 1796 så den är ju väldigt gammal. På den här platsen vittnas det också om en prästson som ska ha blivit bragd om livet precis på sin fars begravningsdag faktiskt. Och kastad i ett träsk alldeles i närheten. Och det sägs att det kan vara han som hemsöker den här platsen och vinden, övre våningen, är kanske den lite mer aktiva platsen, men också rummen i den här änden av byggnaden. Så jag tänker att vi kanske börjar med att undersöka dem. Ja, alltså just den här salen, det här stora rummet som vi står i nu sägs också vara en hotspot på den här platsen. Och som du sa precis, vinden och vindstrappan, det är kanske där man har upplevt mest. Men jag tänker, som du sa, vi börjar här och testar lite verktyg och metoder och ser om vi får någonting spännande på dem. Så välkomna in till Torgare prästgård i natt. En otroligt spännande plats, eller hur? Är du själv lite intresserad av att börja utforska det paranormala så kan vi varmt rekommendera den här nya REM-pod Pro från GhostTech. Den här videon är för övrigt också i betalt samarbete med GhostTech. Den här REM-podden reagerar på störningar i EMF-fältet runt om sig. Och som ni ser är den ju både snygg och välbyggd. Komponenterna i den här produkten är noggrant testade i både laboratorium och verkliga situationer. Den här är byggd för seriösa utredare och den har mer än 85% skydd mot falska EMF-störningar som till exempel radiosignaler, mobiltelefoner, walkie-talkies och trådlösa nätverk. Den har 5 valbara nivåer av EMF-känslighet och påverkan visas med hjälp av både ljus- och ljudsignaler som kommer ur den här. Den har också en temperatursensor som känner av temperaturskiftningar i sin omgivning. Den levereras också i en riktigt snygg och välbyggd förvaringsväska så det är otroligt lätt att ta den här med sig på sina egna spökjakter. Är du intresserad av att skaffa en egen sån här eller veta lite mer om den så kan du gå ner i beskrivningen under videon och klicka dig in på länken där. Jag tänker att vi ska testa den här lite under kvällen och natten, så tillbaka till utredningen. Så där, nu har vi bänkat oss i den här stora salen. Vi tänker att vi tar några av de här rummen också på nedre våningen. Vi har belysningen på ännu för att ni ska se lite vad vi håller på med. Eventuellt släcker vi ner lite senare ikväll. Jag kan också berätta en ganska intressant grej. Man får en speciell känsla på platsen. Vi har ju riggat upp lite grejer och hållit på och filmat här under kvällen. Och ja, det är en gammaldags speciell doft och man har lite tungt att andas. Det tror jag vi har konstaterat båda två. Ja, precis. Alltså det känns som man har ett konstant tryck över bröstet hela tiden. Ja. Det är liksom väldigt svårt att andas här. Ja, känner lite jag. så här andnöd, lite andfådd
hela tiden ligger liksom på. Och vi har hört lite knepiga ljud, lite knäppljud, som att någon har bläddrat i någon slags papper. Jag hörde faktiskt också precis nyligen en duns från vinden. Det lät som att någon tog ett tungt steg där uppe. Ja. Så det var väldigt intressant. Det är alltid en speciell känsla när man kliver in i en prästgård. Jag tycker att man fylls med en stark känsla av respekt. Och just Torgare prästgård tycker jag är en så fascinerande plats. Och man ser ju verkligen historiens vingslag här också. En intressant början. Jag sitter här med EMF och diktafon och tänker att vi inleder med dem. Och ja. Jag tänker att jag ska starta upp lite andra grejer också. Jag kommer att placera ut den här nya REM-podden från GhostTech, så jag tänker du får hålla i kameran medan jag gör det. Filma medan du placerar ut den. Tänker att jag lägger den här på bordet så jag knäpper igång den här under till. Så kalibrerar den. Kommer även ta på riset så att den kalibrerar på nytt nu. Och så kommer jag lägga igång temperatur. Sådär. Så den reagerar ju både på liksom, om det här magnetfältet bryts, det här EMF-fältet, och nu också på temperaturskiftningar. Så det blir intressant att se om någonting händer på den där. Jag kommer också lägga igång den här PMB:n som vi har riktat in till rummet här bredvid. Kommer den där att kalibrera. Sådär. Kanske någon kattboll skulle vara intressant att lägga ut också. Tänker jag lägger en sån här. Ska se så den syns i bild också. Sådär, nu har jag placerat kattbollen klart. Jag tänker jag lägger en till också, kanske här mitt på bordet. Vi kan testa och se. Jag ska försöka att inte röra det här bordet alls. Vi kan ju säga åt alla energier som finns i det här huset att kom in hit till salen med oss. Vi vill jättegärna prata med er ikväll. Vi vill ingenting illa alls. Vi vill bara lyssna på er och låta er berätta vad ni vill. Vi kan också informera om att nu är det redan mörkt ute, men det löper en väg in till den här prästgården, så kommer det läten av trafik så vet ni vad det beror på. Men det är annars ett väldigt tyst hus och vi ska försöka vara väldigt lyhörda för ljud. För att det är många som vittnar om ljud i det här huset som känns lite så här paranormala. Det finns också en klocka som låter till vid varje ny timme. Och jag tror att den lät precis. Så hörde ni någonting i bakgrunden så var det antagligen den. Men jag tänker att vi inleder med att testa den här salen. Och det här rummet som ni ser framför mig här är ett rum som kallas för biskopsrummet. Det här rummet övernattade biskopen i när han besökte socknen eller liksom den här orten. Och det är många som känner obehag i det där rummet och speciellt den där gamla mörka fåtöljen som eventuellt syns lite i dörröppningen där framför. Den syns kanske dåligt just nu, men många känner obehag kring den och ja, jag tänker att vi inleder med några frågor. Jag ska också starta en diktafon för att se om vi kan få svar. Ni får jättegärna komma fram och röra vid oss så vi kan känna av er, eller röra vid någon av de här apparaterna vi har placerat ut i det här rummet. Kom fram till den här metaren jag håller i så vet jag att du är här. Jag sitter också med en EMF. Jag kan ta den i handen för att den inte ska påverka bordsytan på något sätt och kattbollen som ligger där. Ja, du kan också ta tag och röra i de här kattbollarna eller den där apparaten med metallpinnen så kommer den att lysa upp och spela en melodi.
Om vi har någon av de tidigare prästerna som har bott i den här byggnaden, kom jättegärna hit till oss i stora salen och sätt dig vid det här ovala bordet i hörnet av salen. Rör i den där vita pucken med de där lamporna som lyser, så kommer vi att se att du är här. Du är välkommen att göra dig hörd, vem du än är som huserar i det här huset. Finns det någon präst som har stannat kvar här? Är den här historien om prästsonen som blev bragd om livet sann? Kan någon bekräfta det på något sätt? Vill du gå i rummet här framför mig? Om jag kommer närmare. Kan du gå i rummet här intill? Det är ju möjligt att det där rummet också har fungerat som sovkammare. Det har vi inga exakta uppgifter om. Men fullt möjligt. Vill någon göra ett högt ljud? Kanske knacka i väggen så här. Jag tänker att jag testar en kort diktafonsession så här inledningsvis. Så ska vi se om någonting fastnar på den. Oj, stiger jag på någonting här? Har vi någon med oss här i stora salen på Torgare prästgård? Jag kan ju presentera mig. Jag heter Jonas och jag fungerar som paranormal utredare här i natt. Och jag heter Sandra. Jag är också paranormal utredare. Vi är här för att prata med er, så säg jättegärna någonting högt och tydligt, någonting du vill förmedla åt oss. Vem är du? Ska vi stoppa där? Oj, vilket ljud! Ett ganska kraftigt ljud. Jag stänger av inspelningen här. Det kom från entrén. Kanske, eller något av rummen i anslutning till entrén som vi har rakt framför oss. Vi är för övrigt helt ensamma i den här byggnaden i natt. Men ska vi testa spela upp inspelningarna? Vi testar. Vi sätter försiktigt de här för att inte trigga kattbollen. Oj, stiger på någonting här. Har vi någon med oss här i stora salen på Torgare prästgård? Jag kan ju presentera mig. Jag heter Jonas och jag fungerar som paranormal utredare här i natt. Och jag heter Sandra. Jag är också paranormal utredare. Vi är här för att prata med er, så säg jättegärna någonting högt och tydligt, någonting du vill förmedla åt oss. Vem är du? Ska vi stoppa där? Oj, vilket ljud!
ganska kraftigt ljud. Jag stänger av inspelningen. Ja. Jag vet inte om man hörde det där ljudet på inspelningen faktiskt. Vi får analysera. Ja, en otroligt tyst byggnad så här annars. Jag tror att det är väldigt lätt att höra minsta ljud. Men den här tryckande känslan fortsätter för mig. Alltså det hettar riktigt i kinderna och jag har ett väldigt tryck över bröstet. Den här andfåddheten liksom släpper inte. Nej, alltså man känner sig väldigt påverkad även om vi inte har fått någonting på apparaterna ännu. Men det är som att det, jag vet inte om det sitter i väggarna, någon slags tryckande känsla här. Men ska vi testa att förflytta oss in i biskopsrummet, som det kallas, och se om energierna på platsen småningom vänjer sig vid vår närvaro och vill visa sig på något sätt. Ja, det gör vi. Igen en otroligt spännande plats ur en paranormal synvinkel. Torgare prästgård är ju uppförd 1796, men källaren under byggnaden härstammar ända från 1600-talet när Kronoby fick sin första kyrkoherde. Många historiska personer har knutit band till Torgare prästgård under tiderna. Bland annat Henrik Gabriel Portan som blev lite av den finska historieskrivningens fader. Han spenderade mer än 10 somrar här faktiskt med sin farbror prosten Juslenius under sina barndomsår. Även Finlands nationalskald Runeberg har spenderat en hel del tid här under sina ungdomsår. Här på gården finns idag också en hel del annan museal verksamhet. Man håller sommarteatrar och hit kan man också komma och titta på ett skolmuseum och konstutställning, och det finns också lite krigstida föremål här på gården. Men det som kanske intresserar oss allra mest är ju alla paranormala upplevelser som folk har vittnat om här i långa tider. Man har hört steg, sett skepnader, känt dofter och det är dörrar som går upp och igen av sig själva. Och man tror ju att det främst kanske är energin av den här Jakob Aulin, prostsonen som eventuellt blev bragd om livet, som huserar och stryker omkring här på platsen. Det sägs att det kvällen innan hans fars begravning intogs alkoholhaltiga drycker och spelades kort, antagligen ute i drängstugan som också står här på gården. Jakob ska ha ertappats med att fuska i kortspelet. Det utbröt slagsmål och det hela slutade med att Jakob miste livet under den här kvällen. Det sägs att han ska ha blivit hängd. Och senare under natten så togs kroppen till ett träsk alldeles i närheten, till Skallas träsk, och sänktes ner till botten. Man försökte kanske få det här att se ut som en olyckshändelse, men ja, otroligt tragisk händelse kring den här, om det är energin från Jakob Aulin som stryker omkring här fortfarande. Vi har själva inte sett några belägg för om den här historien är sann eller inte, men så går berättelsen i alla fall, och det skulle ju kanske kunna förklara varför man upplever hemsökelse här på Torgare. Folk ska också ha mötts av en äldre dam när de kommit upp för trappan till övre våningen, men vem den här damen kan vara har vi inte fått något tydligt svar på. Oavsett så har det ju huserat en hel del personer här genom åren, och man kan ju tänka sig att det har satt sina spår på den här platsen och i det här huset. Oturligt nog råkade jag stöta till fokusen på kameran när jag höll på att göra ljudinställningar inför vår session i biskopsrummet, men förhoppningsvis så ser man ändå allt som händer i någon av våra kameror. Jag har bänkat mig i den här gamla fåtöljen
som många vittnar om att det är kanske svårt att ta sig ur. Någonting som vill hålla dem kvar, eller ja, jag tänker att vi testar. Första gången jag kom in i det här rummet när vi kom hit ikväll så fick jag en underlig känsla, en stark rysning, och jag blev nästan rädd. Alltså så här rädd på ett respektfullt sätt, som att det huserar någon väldigt bestämd, auktoritär man här eventuellt. Man sitter lite med respekt i kroppen. Det är en konstigt pirrande känsla här. Det här rummet kallas ju för biskopsrummet, antagligen för att det var här biskopen kanske övernattade när han besökte socknen. Här får man också ganska snabbt en lite olustig känsla. Man möts av någon form av auktoritär energi som man inte gärna vill stöta sig med. Vi märkte båda två ganska fort att vi blev lite så här respektfulla i det här rummet. Man sänkte rösten lite och det tog nästan emot att fråga vissa frågor som eventuellt kunde trigga energin till att kommunicera med oss här. Jag sitter med spiritboxen i famnen och tänker att vi ska testa en öppen session här. Jag ska först placera ut lite olika apparater. Tänker jag lägger en EMF här också. Du har ju en där bredvid. Jag sitter med en här intill mig. De här kattbollarna ska jag också klicka igång. Och så ska jag lägga igång den här REM-podden. Sådär. Nu ska jag trycka på reset. Alltså det är en märklig känsla i det här rummet. Så där, temperaturen också på. Vi har övervak på en PRS invid en stor spegel i stora salen också. Ja, precis. Så om det händer någonting där framför spegeln, om någon vill röra i den där antennen, så kommer vi förhoppningsvis att märka det. Vi har också ett övervak vid trappuppgången på nedre våningen. Än så länge så händer det någonting där så får ni hålla koll på den också. Men jag tänker att jag kör igång här och ser om vi kan få indikationer här. Jag ska lägga igång fluxen också, tänker jag. Så kommer den att kalibrera också. Så om någon vill svara även via den där apparaten på bordet så kan du gå till grönt på ena sidan för ja, eller andra sidan för nej, alltså rött. Sådär. Jag kör igång helt enkelt. Det knakar lite i golvet. Nu kommer jag faktiskt att gå förbi här så den reagerar på mig. Nu kommer den att reagera på Sandra. Jag tänker att vi väntar tills den har återhämtat sig till neutralläge innan jag kör igång. Om någon befinner sig i ett annat rum får du jättegärna komma in hit till oss. Eller gör ett ljud i huset så vi vet var du är. Ja, jag kör igång. Ja, en röst redan. Sommar, det där hörde jag. Jag tänkte precis fråga vad det här är för rum. Jag kan ju tänka mig när ordet sommar kommer igenom så det... Oj, vilken ton! När ordet sommar kommer igenom så det berättas ju att flera historiska personer från Finland har spenderat somrarna här. Precis.
Är någon av er här? En hel del ljud ändå. Kan någon berätta varför personer har känt att de inte kan resa sig ur den fåtöljen som Jonas sitter i? Sandra! Eller? 100 eller Sandra, ja. Någonting, Vi får analysera det som vanligt. Alltså, jag tyckte det lät som Sandra, men det kan ha varit 100 eller något liknande ord också. Kan du säga mitt namn? Grönt på Grönt på fluxen. fluxen. Tack för det där svaret. Kan du säga mitt namn? Var det någon som sa mitt namn, Sandra, precis? Jo, tyckte jag de sa. Ja. Vem är du? Vill du presentera dig? En? Ja, jag är lite osäker vad som kom igenom. Vad har du för koppling till den här platsen? Har du bott här? Var det ett aj eller konstigt lete? Finns det någon på övre våningen? Vill någon gå fram till den där spegeln i salen och röra vid den apparaten som står där? Här. Många svårtolkade. Eller kan du gå fram till den här apparaten som är placerad på en hög med böcker? Det finns ju massor med böcker här. Kan du gå fram och röra vid den där metallpinnen? Klarar du av det? Att visa dig på den apparaten? Jag kan tänka mig att några av de här tjocka böckerna är biblar. Ja. Är det biblar som ligger på det där bordet? Har du suttit i den här fåtöljen? Är det din fåtölj? En del intressanta ord ändå. Kan du säga något riktigt hårt? Jo, eller vad var det? Kan du skrika ut ditt namn? Nej. Okej. Vill du inte berätta vem du är? Intressant ändå. Vi ska se om vi lyckas analysera de här ljuden och få fram den röda tråden. Hur många är ni som håller till i den här prästgården? Vems är det här skrivbordet? Han har, Ja, det tyckte jag hörde de jag. sa. Ja, det hörde jag också faktiskt. Vems är skrivbordet? Är det ljud från PRSen? Jag är osäker. Jag testar att pausa det här. Jag hörde inget faktiskt. Jag tyckte att jag fick för mig konstiga ljud utifrån stora salen, men jag är osäker. Jag blev osäker, därför tänkte jag pausa den här.
Kan du göra ett riktigt hårt ljud i huset? Under det här huset, under en del av det i alla fall, så finns det kvar faktiskt en uppemot 400 år gammal källare från 1600-talet när den första prästgården stod på exakt den här platsen. Jag tror att källaren eventuellt är precis under oss. Har någon av ni som är här använt den här källaren? Kan ni bekräfta det på Fluxen om ni har använt den till att förvara mat? Eller vill någon bekräfta någonting kring prästen? Hette han Jakob Aulin som sägs ha hängts och kastats i ett kärn här intill? Kan någon bekräfta att den historien är sann eller inte? Rör vi våra verktyg för att bekräfta? Du har ju påverkat den här apparaten på bordet förut. Kan du göra det igen och bekräfta om den här historien faktiskt är sann? Nej. Tack för ditt svar. Okej. Intressant. Ja, vi är lite osäkra på den om det finns liksom bevarat verkliga belägg för det här. Det är ju ändå en historia som har figurerat långa tider. Jag ska inte säga varken dera om den är sann eller inte, men enligt berättelserna så ska ju det här ha ägt rum 1829 i den här prästgården eller eventuellt i drängstugan intill som finns här på samma gård. Men jag tänker att ska vi förflytta oss till ett annat rum? Jag tänker att vi arbetar oss genom det här huset och ser om andarna och energierna som eventuellt huserar här mjuknar och vill ge oss fler indikationer. Så där, innan vi rör oss längre upp i den här prästgården så tänker vi att vi också vill testa ett av de här gamla vackra rummen som finns här på nedre våningen. Och ja, vi kan ju testa. Jag tänker att jag kör en kort Estes-metod här i den här vackra soffan. Framför mig har vi den nya REM-podden och PMB:n riktad från mig mot väggen, så om någonting vill passera förbi där så kommer vi att märka det. Jag ska alldeles strax knäppa igång verktygen, de är inte på ännu. Och jag kan ju säga det också att jag kommer att gå runt här i de här närmaste rummen och ställa lite frågor medan Jonas kör Estes. Ja, så ser vi vilka svar vi får. Precis, men jag tycker att jag knäpper igång det här på direkten och så får vi köra igång. Jag ska lägga igång en flux. Så där, nu kalibrerar den. Och också PMB:n. Kommer den där också att kalibrera. Så. Sådär.
Så om någon vill gå här i rummet så gå gärna framför den där apparaten som spelade en melodi nyss. Jag ska också ta och lägga igång REM-podden. Så det är ett väldigt fint rum ändå tycker jag. Vi har övervak på alla de där 3, men vi ska släcka ner så vi får se hur bra det syns, men den borde ju indikera på om ni ser någonting som lyser upp, och vi har också night vision i änden av rummet, så allting borde synas på ett eller annat sätt. Ja, så det är fritt fram här att gå och röra i någon av de här apparaterna om ni vill och kommunicera via fluxen igen som ni gjorde tidigare. Ja. Så jag släcker ner här Ja. och så kör vi igång. Nu blev det mörkt. Så där. Jag ska trycka igång den här så får Sandra ställa lite frågor. Så ser vi vad vi kan få. Jag sätter på mig ögonbindel och noise cancelling hörlurar. Jag är igång. Det var hörlurarna som lät precis när han startade upp dem. Nu har jag backat ut ur rummet. Kan någon säga vart ni vill att jag ska gå? Ska jag gå framåt? Är någon där inne med Jonas nu? Här. Okej, så du är här. Vem har vi här i rummet? Mycket. Är ni flera? Testar att gå in till nästa rum. Marken tyckte jag den sa kanske. Nu hörde jag inte riktigt vad han sa. Kan du upprepa det du sa åt Jonas nyss? Nu kommer jag in till det här rummet. Ung död. Ung död? Vad menar du med det? Är det någon som har dött ung här på gården eller på den här platsen? En av våra Järnflygplan, sa någon. Jättekonstigt. Järnflygplan. Isä, alltså pappa på finska. Är den här Jakob här? Prästsonen. Oj, vilket Utredning. Jättetydligt. knakande ljud. Jag vet inte om det där hördes på kamera. Ja, vi gör en utredning. Hej. Hej. Vem har vi här nu? Alltså det knäpper runt det här skåpet. Är det någonting med det här skåpet? Det är en massa soldatprydnader här inuti.
En av våra tittare har ju besökt Horn. horn. Vilka horn? Det jag skulle säga var att en av våra tittare som har besökt den här platsen har berättat att hon sett en finklädd man här. Nej, på Fluxen. Okej. Det blev en jättekonstig paus i ljudet. En helt tyst paus. Hon har också berättat att hon såg en kvinna här som hon uppfattade som kanske en piga. Finns du här, den kvinnan? Isä. Pappa på finska igen. Vem är din pappa? Kan du säga hans namn? Kan du säga din pappas namn? Det har ju bott flera eller ganska många präster här. Är någon av ni kvar? Är du här ute i salen? Därmed. Nu hörde jag inte alls vad Jonas sa. Det är svårt att veta när jag kan prata under restes så att man inte säger någonting samtidigt eftersom Jonas inte alls hör mig. Blir det att man pratar på varandra lite ibland under den metoden. Det jag skulle fråga var om du är ute i salen. Vilket rum brukar du hålla till i mest? Kvinna. Oj, vad skraj jag blev. Är du en kvinna? Är det det du menar? Asun. Alltså jag bor på finska. Bor du här? Norröver. Okej. Byggnad. Har du bott i den här prästgården? Har några av de här sakerna i byggnaden tillhört dig? Yvonne kanske. Heter du Yvonne? Alltså jag känner en slags kyla här runt mig nu. Det är liksom kallt här nere. Det är kallt runt mig. Påverkar du mig? Är det dig jag känner av här som en kyla? Mycket. Brukar du visa dig för personer som besöker den här prästgården?
Morfin? Morfin? Har du någon historia kring morfin? Eller vad pratar du om? Kan du säga vilket rum du vill att vi ska gå till? Vatten. Vatten. Okej. De här porträtten och bilderna på personer som hänger i många rum i prästgården. Har de någon betydelse för dig? Ursäkta mig. Är du på någon av de bilderna? Nej. Hej, det där var en tydlig... Det där var kommunikation. Fluxen lyser rött. Okej. Gick tillbaks kanske. Ja, jag kom tillbaka till det här rummet. Kan du berätta vad som hände med den här prästsonen Jakob Paulin? Någon bekräftade ju att den historien inte är sann så som vi har hört den. Så kan du istället berätta vad som egentligen... Igen. Kan du berätta vad som egentligen hände med honom? Mörkt. Mörkt på vilket sätt? Har det hänt något hemskt? Jag tror nästan att vi avslutar den här sessionen här. Så om du ännu har någonting du vill säga så säg det nu medan vi är i de här rummen. Hjälp, säger någon. Behöver du vår hjälp? Snart. Okej. Vad behöver du hjälp med? Kan du göra ett riktigt hårt ljud i byggnaden? En duns eller en knackning? Aj. Vad menar du med aj? Är det okej att jag kommer in till det här rummet? Vilka rysningar jag får nu. Paikka. Finska. Plats på finska. Är någon här? Det känns som att någon försöker ta spiritboxen ur min hand. Är det någon där med Jonas? Det känns som att den lättar ur handen nästan. Vad märkligt. Sitt ner, säger någon. Okej, någon som är bestämd tydligen. Vem är du? Alltså. Varför vill du att vi ska sitta ner? Är det någon... Ta den här ur min hand då.
Är det någon där inne med Jonas nu? Kan du i så fall gå fram till fluxen och bekräfta det? Den där apparaten som blinkar blått på bordet. Eller rör vid den där metallpinnen på apparaten som lyser på det andra bordet. Alltså det är kaos just nu på spiritboxen. Det känns som att jättemånga försöker kommunicera och jag har koncentrationssvårigheter här. Okej, intressant. Hur många är ni som är inne i det här rummet med Jonas? Är ni fler än 3? Nu kommer jag in här. En mening. Nu kommer jag in till det här rummet. Är det okej? Tills han eller tillsammans? Jag tänker att jag ska gå fram och peta till Jonas så vi avslutar den här sessionen här. Du får jättegärna säga till vilket rum du vill att vi ska gå nu. Vilken märklig upplevelse. Kommer jag att peta till honom? Oh shit, vad rädd jag blev. Oj, jag ska tända lampan. Oj. Du har hållit på ganska länge så jag tänker att kommer det på fluxen då? Okej. Tycker du alltså att vi har hållit på länge med den här sessionen? Jag blev riktigt skraj där, alltså det kändes, alltså det är kaos och koncentrationssvårigheter. Ja, jag har svårt att fokusera, jag brukar klara av den här ganska bra men det här satte mig ur spel tycker jag. Jag fick inte någon röd tråd i det jag hörde i alla fall. Alltså jag tyckte det var ganska intressant men det känns som att det var flera olika energier som lite kom och gick och sa sina svar. Ja, absolut. Det var mycket blandat. Men jag tänker vi byter rum och testar någon annan metod. Ja, den här ST-sessionen var ju faktiskt väldigt intressant. Flera intressanta ord som kom igenom som eventuellt kunde härstamma kring händelsen med Jakob Paulin och hela den biten. Efteråt så satt vi ju kvar och diskuterade en liten stund kring våra upplevelser innan vi gick mot den här matsalen för att hämta en av kamerorna som hade stått där på matbordet. Och jag blev lite förvånad när jag kom in dit för jag märkte ganska direkt att en av de här skåpluckorna stod öppen. Jag var ganska säker på att den inte varit öppen innan för att jag minns att jag gått runt i det där rummet och funderat över vad som eventuellt fanns i skåpet. Så det minnet gjorde att jag blev ganska säker på att dörren inte hade varit öppen innan. Jag hade ju gått runt och filmat med en handkamera medan Jonas körde Estes metod och jag hade ju filmat in till det där rummet och efteråt så kollade jag ju igenom klippen på handkameran och då kunde man ju se att skåpdörren var stängd. Jag kom också på att jag hade ställt en av de andra kamerorna riktad in mot rummet där skåpet stod. Så vi försökte kolla igenom materialet på den kameran men det var så svårt att se någonting där och då. Displayen på kameran är väldigt liten, det var mörkt så det var väldigt otydligt. Vi kom ju inte på det där och då men lite oturligt nog hade jag stängt av just den kameran först. Och det verkar som att skåpdörren hade öppnat sig strax efter att jag stängde av kameran.
man blir ju såklart lite frustrerad när man inte vet om det fångats på film eller inte. Vi var framme och kände och klämde lite på skåpet och det behövdes ändå en viss del kraft för att öppna och stänga den här dörren, så otroligt intressant. Sen valde vi att sätta övervak på skåpet för att se om det kunde ske igen. Alltså jag är ännu i chock över den där skåpdörren som helt plötsligt stod öppen. Ja, jag vet inte vad jag ska tro. Det blir intressant att gå igenom materialet sedan. Jag hoppas att det liksom har filmats när den har öppnats. Eller vad det nu beror på. Jag hoppas att vi inte hann stänga av kamerorna innan det där skedde. Alltså ja, jag har kollat faktiskt på en del av materialet i kameran nu när jag gick runt med den här handkameran. Och då ser man att skåpdörren är stängd, i alla fall i början av inspelningen. Jag har inte kollat så jättelångt. Men alltså så märkligt. Vi har i alla fall placerat ett övervak nu på den där skåpdörren. Vi har stängt den igen. Så här ser man skåpet och dörren intill. Om det skulle hända igen så hoppas vi att vi får det där på övervaket. Vi har stängt den där dörren ordentligt. Det är ett gammalt tungt skåp. Så otroligt intressant om någon vill gå och öppna den där dörren. Men vi förflyttar oss mot trappan. Så där, jag har satt mig i trappuppgången på Torgare prästgård. Många vittnar om ljud i den här trappen och också att man upplever saker, kanske lite motstånd från att komma sig upp eller ner. Just nu känns det lugnt för min del. Jag sitter med en spiritbox i handen och tänker att vi testar en kort öppen spiritbox här för att se om någonting vill ge sig till känna här innan vi fortsätter vidare uppåt. Här i trappuppgången börjar man se de verkliga spåren av husets egentliga ålder. Ja, jag tänker köra igång helt enkelt. Hej, var det ett hej direkt? Det lät som det. Här är jag, eller vad kan det ha varit? Eller här med, eller någonting. Är ni flera som är i den här trappuppgången? Hej! Hej! Hejsan, vem är du? Var det hejsan eller? Isabel tyckte jag någon sa, men jag kan ha fel, vi ska analysera det här. Många vittnar ju om att man möts av en äldre dam när man kommer upp på övervåningen. Var det någon som öppnade skåpdörren för en stund sedan? Har vi några entiteter på övervåningen som vill göra sig hörda här? Jag hinner inte riktigt med att höra allting. Otroligt spännande. Ja. Det var ganska mycket prat. Kom, sa någon, tror jag. Vart ska vi komma? Vill du att vi ska komma upp till dig? Ja, tyckte jag någon sa.
elev. Jag kan ha fel, som sagt. Vi ska analysera det här bättre. Tycker ni om att personer besöker den här prästgården? Skulle vi ännu kunna få något svar på den här historien om Jakob Paulin som sägs ha blivit mördad här? Frid. Har du fått frid? Eller är det bara en sägen att han blev mördad? Jag känner steg. Jag känner stegen i trappan. Jag sitter... Va? På riktigt? Ja! Alltså... Stå still. Jag tänker att jag pausar den här ett litet tag. Det känns i den här träkonstruktionen i trappan. Jag känner ju det, att någon går i den. Fortfarande? Eller? Inte kanske just nu, men när jag sa det. Ganska tydligt. Kan du som gick i trappan ge bekräftelse på de här EMF-mätarna vi har placerat ut, de som lyser grönt? Går du nära dem så kommer de att börja kanske till och med lysa rött om du går riktigt nära och använder din energi. Alltså. Är det någon form av energiminne som går i den här trappan? Nu är det jag som går. Ja. Alltså intressant ändå om du kände någonting. Alltså, ni vet hur det känns. Jag sitter ju på ett av de här 3 trappstegen. Men ja, ni vet hur det känns om någon går bredvid mig eller i trappan. Man känner det liksom i träet. Det kändes liksom... Ja. Lite så här. Vi fick ju ändå en hel del kommunikation via spiritboxen. Vi ska ta och analysera det sen också. Jag tänker, ska vi testa gå upp direkt nu? Jag tror vi gör det. Vi drar oss uppåt för att det är där folk oftast vittnar om att de upplever någonting. Så där, vi är uppe på den andra våningen och som ni ser finns en hel del gamla grejer och bråte här. Man håller ju också sommarteatrar här bland annat och här finns all möjlig rekvisita. Bakom mig finns ett rum som kallas för portansrummet. Jag tänker att vi har placerat ut lite grejer och kan försöka fråga efter energier här på övervåningen. Jag ska knäppa igång de här apparaterna. Jag sitter också med, jag har en polaroidkamera i min magficka om det är någon som undrar vad jag har där. Det är för att den inte ska falla i golvet. Jag knäpper igång PMB:n här in till portansrummet till att börja med. Så där kommer den kalibrera. Så kommer jag också knäppa igång fluxen här på ett bord. Så där. Kalibrera den också. Jag ska också ta och lägga igång REM-podden. Ifall någon energi vill komma gående upp eller ner för trappuppgången.
komma nerifrån upp hit, så kom jättegärna hit och prata med oss. Nu är också temperaturfunktionen aktiverad på den där, det är den gröna lampan. Jag sitter med en EMF i handen också. Ja, en på golvet. Jag tänker att vi är beredda med polaroidkameran om någonting händer. För att kanske fånga någonting på den också. Har vi någon energi här på övervåningen? Vill du ge dig till känna på något sätt? Är det här du huserar? Personer har ju berättat att de har hört steg här över golvet. Eller till och med som att någon skulle ha sprungit här. Ja. Kan ni bekräfta om det finns någon som brukar springa runt här? Gå till grönt på fluxen i så fall. Eller rött för nej. Du kan välja vilken sida du påverkar den där blinkande apparaten på. Har vi någon här med oss? Hörde du det ljudet? Ja. Lite kluckande ljud. Var det någon som gjorde det där ljudet nyss? Vi testar vara riktigt tysta några sekunder. Är du här inne så gör ett tydligt ljud. Nu var det jag. Ja, jag hör inget för tillfället. Det var bara jag som steg lite på plankan. Det låter på de här plankorna i golvet, så jag kan mycket väl tänka mig att folk hör ganska tydligt om någon rör sig här på övervåningen. Vill du komma upp hit och röra i den här apparaten som lyser här? Ta tag i den där metallpinnen. Kom riktigt nära så kommer den lysa upp och låta till. Det vore jättehäftigt. Nu låter det rejält i de här plankorna. Eller finns någon inne i portanrummet? Kan du gå runt i det här rummet så kommer vi kanske märka av dig. Om du kommer gående mot mig så kommer den där apparaten jag har placerat ut att spela en melodi. Du kan testa om du vill, så kan vi ställa lite frågor. Eller vill du hellre prata genom spiritboxen? Kan du bekräfta det på något sätt i så fall? Den där apparaten där du kan säga ord eller meningar. Förvånansvärt stillsamt uppe på vinden, i alla fall den här gången. Det är ju ändå här som de allra flesta vittnar om flest paranormala upplevelser. Men sen har ju den här vinden också flera mörka, intressanta skrymslen. Så det är ju också svårt för oss att veta vad energierna på plats eventuellt triggas av och hur man kan leta och var man kan leta efter bevis på deras existens. Ljud nerifrån. Ja. Någonting. Det lät nästan som en plåtbricka eller någonting i den stilen. Vill du att vi ska gå ner sedan igen? Vi tänkte spendera lite tid här på vinden. Så det vore jätteintressant om du vill komma upp hit och prata med oss. Rör vi någon av de här apparaterna vi har placerat ut? Det finns många att välja på. Alltså väldigt lugnt här. Ja, förvånansvärt lugnt. Ska vi gå in i portansrummet och testa lite där? Vi kan testa det rummet om det triggar någonting.
inne i portansrummet. Jag ska lägga igång lite instrument och så tänkte vi att Jonas kör en Estes igen. Ja. Så ser vi om vi får kommunikation den vägen. Portan var ju på sin tid en framstående historiker, vilket han också kanske blev mest känd för under sin tid. Han ska ju spenderat flera år här på Torgare och kanske var det här rummet han sov i om nätterna. Här inne finns ju den berömda sängen, eller folk vittnar om att man bäddar den här sängen vid olika tillfällen och efteråt så ser det ut som att någon har legat där. I portansrummet finns ju också en äldre säng och här har man vittnat om att man kunnat se märken av hur någon har antingen legat eller suttit i den här sängen efter att man har bäddat den. Så det tycker jag är ett väldigt intressant fenomen. Så det är väl någonting vi kan försöka fråga kring. Jag har ögonbindeln och är beredd för en Estes här. Jag lägger igång fluxen också. Men jag tänker att jag kör igång helt enkelt så får vi se vad vi får här i portansrummet. PMB:n är riktad mot sängen ifall det sker någon aktivitet där. Jag är igång. Nu var det hörlurarna igen som har ett ljud när de startar eller säger en mening. Har vi någon inne i portansrummet? Det är ett väldigt kyligt rum, i alla fall just nu. Brukar någon hålla till här? Kan du ställa dig framför sängen i så fall? Eller gå runt sängen? Våld. Oj, vilket starkt ord. Har det hänt något våldsamt här? Alltså jag får en jätteobehaglig känsla nu på en gång. Är det någon här som... Jag hör fiol, liksom violin eller fiol i fragment. Okej. Är det något minne? Klassisk musik på något sätt. Är det något minne av att någon har spelat instrument eller lyssnat på klassisk musik? Nu? Vad menar du med nu? Oj, någonting som plingar också. Nästan en hel orkester. Vem spelar musik? Igen väldigt kaosartat där jag får igenom. Hej! En tydlig mansröst. Hejsan. Anna, eller... Det där var någonting med säng. Jag hann inte riktigt med. Menade du sängen? Det står ju en säng i det här rummet. Vill du lägga dig i den? Kan du påverka något av de här verktygen? Gå fram och rör vid dem. Eller gå till verktyget vi har lämnat kvar vid trappan. Jag upplever det som väldigt mycket klassiska instrument plötsligt. Kanske. Är det någon som är väldigt musikalisk som håller till här? Kan du bekräfta det på något sätt? Det är er chans att prata med oss ikväll. Lys här. Vart ska jag lysa? Eller vad menar du?
Jag får en sån här tydlig unken doft av svettig herre liksom, som kommer och går. Väldigt påtagligt ibland. Jag tror det var något som andra också har vittnat om här. Vem är den här mannen som man känner lukten av? Om det är en man. Kan du göra något i det här rummet? Testa, säger någon. Ja, precis. Kan du testa något av de här instrumenten? La dig i sängen. Alltså, Ja, lägg dig i sängen. Det får du göra. Eller vill du komma gående mot mig från sängen? Så kommer den där apparaten att spela en melodi. Nej, på fluxen, okej. Det vill du inte göra kanske. Om jag tolkade svaret rätt. Det är väldigt kallt här. Det är ett kallt rum. Är ni fler än en person som brukar hålla till här? Eller är det portan själv som brukar vara här i det här rummet? Väldigt kaosartat allt det jag får igenom. Det är svårt att sålla ut kommunikationen. Okej. Har vi någon av prästerna med oss här i det här rummet? Det har ju bott väldigt många präster här genom åren. Det är ju ett gammalt hus. Vill någon komma fram och säga sitt namn? Eller kanske årtalet ni levde? Ekfat, tror jag. Okej. Vill du berätta när du föddes? Vilket århundrade? Muta. Har du mutat någon eller har någon mutat dig? Muta igen. Jag berättar, vad handlar det om? Nu drar det igång. Vilka rysningar jag får. Kommunikationen skiftar. Vilka rysningar. Kan du sätta dig bredvid Jonas? Du får sätta dig där och röra vid honom om du vill. Så kanske han känner av dig. Som vi sa redan tidigare ikväll, vi vill inget illa. Vi vill bara kommunicera med er. En pojk. En pojk. Vilken pojke Nej. Det blir... Vilken pojke pratar du om? Rött på fluxen, intressant. Har ni ännu någonting ni vill berätta för oss ikväll så ta er chans och gör det nu. Ni får berätta er historia om ni vill. Eller någonting som har betydelse för er. Eller haft betydelse för den här platsen. Eller prästgården. Den här platsen har ju en väldigt lång historia.
får massor. Det är nervösa ljud. Det är kaosartat och nervöst. Är det någon som har mått dåligt här? Känns som att någon petar på mig. Ja, jag bad ju dem att röra vid Jonas för en stund sedan. Är det någon som påverkar honom? Kan du bekräfta på fluxen i så fall? Om Jonas känner av dig? Få den att lysa grönt om du påverkade Jonas. Amen. Ja. Någon är på mig här. Sätt dig bredvid Jonas. Viska någonting i hans öra. Alltså jag ryser. Otroligt. Jag vet inte om det syns, om det går att filma mina armar. Är du riktigt nära Jonas? Det blir bara värre. Det är otroligt kaosartat det jag får igenom. Jättesvårt att tyda kommunikation ur det här. Ovanligt tycker jag. Har någon sovit i den här sängen medan de levde? Finns det någon person här som har sovit i den här sängen? Biskop. Okej. Har en biskop sovit här? Det är det du menar? Dator. Har någon dött här i det här huset? Mellan kanske. Är det okej att vi är här ikväll och pratar med er? Övre våningen var ju kanske förvånansvärt lugn just ikväll, även om vi fick en del intressant kommunikation via Estes metod. Övre våningen är ju den plats i huset där man upplevt mest paranormala fenomen, men vi tyckte ändå att nedre våningen kanske var mest aktiv just den här gången åtminstone. Vill du att vi byter rum? Nu viskar någon någonting här också. Ja, jag sa ju att de skulle viska till Jonas. Kan du säga om du vill att vi ska gå till något speciellt ställe i den här prästgården? Var brukar du mest vara? Finns det något rum du tycker särskilt mycket om? Eller som har haft betydelse för dig? Du får jättegärna komma gående upp för trappan. Kom emot mig här i trappan och rör vid den där antennen. Ta tag i den där apparaten. Nu kommer jag in hit i rummet igen. Är det okej? Jag tror vi stannar här. Det verkar ha blivit lite tyst nu. Sådär. Jag tänker att vi... Vi ska se om jag får av mig det här. Jag tänker att vi stannar här. Ja. Det verkar som att det blev lite tyst på slutet. Ja, alltså det var under hela sessionen väldigt kaosartat allting. Jag eventuellt fick igenom några tydligare ord. Mycket konstiga läten. Ja, kaosartat, nervöst på något sätt. En lite annan typ av kommunikation än jag är van att få genom Estes. Eller ja,
tänker att vi byter plats i huset och kanske testar ännu någon metod. Ja, det kan vi göra. Jag fick ju igenom biskop faktiskt. Alltså, nu på slutet. Har det varit någon biskop här? Det borde det väl ha varit. Det finns ju rummet på nedre våningen som kallas för biskopsrummet, tror jag. Ja, precis. Så var det. Så det känns ju som att kommunikationen på något sätt försöker visa oss dit igen. Så vi kan ju testa. Ja, jag tänker nästan, ska vi faktiskt förflytta oss neråt? Ja. Det känns som att vi fick mer svar på nedervåningen. Ja, det känns som att den är lite kryptisk, den här övervåningen, just i natt. Men vi förflyttar oss. När vi kom ner hade vi tänkt pausa lite, för vi märkte att det började bli dags att ladda batterierna i vår kamerautrustning. Men vi började plötsligt känna en märklig kyla runt en av de här stora speglarna i stora salen. Så vi testade faktiskt att sätta några EMF-mätare där för att se om man kunde uppleva några bevis kring det. Vi hade precis utslag på den här EMFen framför spegeln. Om du var här nyss kan du komma hit igen och röra vid den. Alltså det försvann ju. Ja, intressant. Att någonting plötsligt var här. Kan du komma hit igen? Är det någonting med den här spegeln? Är det en portal? Kan du få den att lysa upp igen? Ta tag i den där apparaten. Eller gå igenom den här spegeln på något sätt. Alltså det är så typiskt att det alltid är när man inte filmar. Ja. Det är inte första gången för oss som det sker. Men jag tänker, ska vi testa ställa en kamera här medan vi tar en kort paus och så ser vi om det händer någonting. Ja, kan vi göra. Är någon här? Är någon kopplad till den där spegeln? Är spegeln hemsökt? Är du kvar? Ja. Små bekräftelser. Är det en man vi pratar med? Är det en av prästerna? Kan du få den att gå upp till rött? Har du så mycket energi att du kan påverka den ännu mer, den där mätaren? Gå riktigt nära den. Då försvann det lite. Igen. Intressant. Är du någonting annat? Oj, på rött. Är du ett väsen? Oj. Men är du kopplad till spegeln? På båda. Intressant kommunikation. Jag ska ta tag i kameran här. Vi har ingenting som påverkar.
Så wow. Men ska vi testa att ställa REM-podden där också? Ja, det kan vi faktiskt ta och göra. Vi ställer den där och så tar vi en liten paus och ser om någonting händer under tiden. Mm. Vi placerade ju ut lite instrument och en handkamera riktad dit mot stora spegeln i stora salen medan vi själva pausade lite. Jag passade också på att sätta igång Sandras telefon för att se statusen på övervaket som sparas där. Och det gick inte lång stund innan jag sitter med telefonen i handen och ser rakt in i displayen på en av övervakningskamerorna vad som sker mitt framför ögonen på mig live. Alltså... Det här händer rakt framför ögonen på oss och vi lyckades antagligen få det på film den här gången. Vi sitter ju flera rum ifrån och tittar på övervaket därifrån. Och det händer rakt framför ögonen på oss. Man stelnar ju verkligen till när man får uppleva en sån här sak så här live. Jag vänder på displayen och pekar på det och väntar på Sandras reaktion. Alltså verkligen så häftigt. Vi hade ju inte hört något ljud när skåpdörren öppnades, men vi sprang ju såklart dit och kollade ändå. De här övervakningskamerorna som vi använder så har en LED-lampa fram på, och när vi startade upp övervaket och inspelningen så lyste de i en orange nyans, och när vi kom in till rummet efter att skåpdörren hade öppnats så lyste den här lampan plötsligt grönt, vilket vi förstås tyckte var märkligt, och vi började fundera att de kanske inte hade filmat ändå eller att inspelningen hade stängts av. Så vi blev ju väldigt besvikna när vi liksom trodde att det inte hade fångats på film den här gången heller. Men när vi kom hem och la in minneskortet i datorn så blev vi ju både förvånade och väldigt glada över vad övervaket hade fångat. Nu befinner vi oss inne i det här så kallade biskopsrummet. Vi har lagt igång lite apparater här, REM-podd, EMF, PRS, och jag ska också lägga igång PMB:n här. Placerat dem, eller den, på de här gamla böckerna, riktad hit mot den här skulpturen. Eller statyetten är det. Ja, den föreställer för övrigt Runeberg. Ja, han tillbringade ju ganska mycket tid här. Så han har liksom anknytning till platsen och huset. Jag ska också starta upp den här fluxen. Så ska vi undvika att försöka komma för nära vår utrustning. Jag tänker att jag vill försöka efterfråga någon energi som brukar eventuellt sitta i den här fåtöljen eller påverka de som sitter i den. Min andning är fortfarande ansträngd på något sätt. Jag känner samma sak faktiskt. Alla energier som finns i det här huset som har någon koppling hit, kan ni komma in till det här rummet? Vi kommer alldeles strax att åka hem. Så ni får jättegärna göra er hörda en sista gång.
Finns det någon som kan gå här framför oss? Gå runt i det här rummet. Oj. Ursäkta. Visa din... Ja. Okej, Tack grönt. för det där. Jag skulle precis säga att visa din närvaro. Kan du förflytta dig till den här fåtöljen? Sätt dig i fåtöljen. Du får sätta dig på den där apparaten som vi har där. Den är inte farlig. Det är fritt fram att påverka vilka instrument du vill här. Känner du igen de här böckerna? Läsebok står det här. Här är det också... Nu var det jag som påverkade. Okej. Jag gick för nära fluxen nu. Så det Men var då inget... ser vi ju att den fungerar i alla fall. De här böckerna som ligger på skrivbordet, är det bibel eller psalmbok möjligen? Vems är glasögonen? Har de här glasögonen tillhört någon person som ännu finns kvar här? Känner du till Runeberg? Vet du att han har spenderat mycket tid här? Kommer du ihåg honom? Vill du öppna den där skåpdörren igen? Vi har frågat det flera gånger nu redan. Men det vore jättespännande om du kunde göra det en sista gång. Eller putta till den där lilla bollen som står här på bordet. Tänker också att jag skulle kunna testa ta en polaroidbild. Jag undrar mot vilket håll. Ja, kanske kan vi försöka testa om någon sitter i fåtöljen. Så om du är här, sätt dig i den här fåtöljen. Så kommer jag ta en bild nu. Jag tänker vi lägger in den här bilden här bredvid mig. Så får ni ju kommentera om ni ser något på den. Ja, otroligt lugnt. Man kan fråga sig om energierna gömmer sig, håller sig undan, dragit sig tillbaka för ikväll. Det har varit lite mer kommunikation då och då. Nu känns det lite lugnare. Som du sa, det kan ju ha att göra med att det är väldigt sent. Kanske har de dragit sig tillbaka. Vill ni att vi åker hem härifrån? Kan du visa det på något sätt? Kan du få den där att lysa grönt i så fall? Den som blinkar blått. Eller har du tyckt om att vi har varit här ikväll? Och pratat med er? Är det okej? Jag gissar att vi i alla fall ikväll har utrett med väldigt stor respekt för både platsen och de energier som eventuellt huserar i den här byggnaden. Det är också en möjlig teori att kommunikationen har varit så respektfull att det vi får tillbaka, responsen, också är väldigt försiktig och respektfull. Ja. Det är möjligt att man andra gånger kunde få
kraftigare indikationer med lite mer så här framåt kommunikation. Ja. Grönt på den. Tack. Okej, du bekräftar ändå på något sätt att vi kanske borde kommunicera lite mer så här rätt fram. Ja. Suddig bild blev det, säger jag också. Vill du säga hej då på något sätt? Kan du påverka en annan apparat? Har du så mycket kraft att du kan påverka något annat verktyg? Eller vill du bara svara på den där på bordet? Det är ju också ganska intressant från plats till plats. Nej. Okej, ska vi tolka det som att du också vill kommunicera via något annat verktyg ännu? Eller så menade den att den bara vill svara på den där. Ja. Tolkningsfråga. Tolkningsfråga, ja. Okej. Är det en man vi har med oss här? Kanske den här finklädda mannen som en person har sett här. Är det någon av prästerna som har bott här på platsen? Eller är det Runeberg? Eller är det en kvinna vi har här? Kan du få den att lysa grönt i så fall? Eller är du lite hemlighetsfull och inte vill säga vem du är? Det blev ju väldigt sent och mörkt innan vi valde att knyta ihop säcken för natten. Därför tog vi också beslutet att inte försöka ta oss ut till det här träsket den här gången. Det hade ju varit otroligt intressant att se vad en utredning just där hade kunnat ge för helheten. Eventuellt också 1600-talskällaren under huset hade varit en intressant plats att känna in lite ur en paranormal synvinkel. Ja, väldigt lugnt just nu. Jag får väl säga tack för alla era svar. Tack för att ni har pratat med oss ikväll. Det har varit otroligt spännande att vara här och kommunicera med er. Men jag tror att vi börjar packa ihop och så syns vi om en liten stund igen. Jag är helt övertygad om att det finns massor kvar att utreda vid Torgare prästgård och många intressanta bevis att fånga om vi får chansen att återvända hit igen. Nu har vi då packat ihop det mesta och tänker börja bege oss hem. Vi har en rejäl bit att köra så det börjar ju bli väldigt sent. Det finns ju utrymmen man ännu skulle ha velat testa, till exempel källaren. Och kanske eventuellt att man hade åkt till det här träsket där den där historien delvis sägs ha utspelat sig om den här prästsonen som blev mördad. Vi får helt enkelt tacka huset för den här gången och jag tror att man får de svar enligt hur man behandlar andarna och energierna på plats också och det känns som vi på något sätt har varit extra
respektfulla just ikväll och i natt? Alltså man vill ju vara det, speciellt när det är liksom en prästgård eller liknande platser. Man vill visa den här respekten och då tror jag också att huset kanske visar respekt tillbaka. Ja. Så vi kan ju säga det också att vi respekterar er alla som vi har fått prata med ikväll. Alla andra här i huset, stanna kvar här och vi ger ingen tillåtelse att följa med oss på något sätt. Och vi är väldigt tacksamma för alla era intressanta svar. Jag tror också att det finns väldigt mycket att utforska på den här platsen ännu ur en paranormal synvinkel. Verkligen. Alltså jag tycker ändå vi fick en hel del intressanta grejer och svar. Och det där med skåpdörren kan jag nog inte riktigt släppa. Ja. Det känns som att det finns någon poltergeist här. Och det är ju även sånt som personalen och besökare har vittnat om. Just det här med skåpdörrar och dörrar som går i lås eller öppnar sig eller stängs. Så det är ju väldigt intressant att vi själva fick vara med om det. Ja, en liten bit av det i alla fall. Jag tror att man skulle uppleva mycket mer om man hade en längre period på sig att vistas i det här huset. Med det sagt så tror jag att vi får börja, vi står vid ytterdörren, jag tror att vi får börja lämna platsen för den här gången. Glöm inte att kolla i beskrivningen om du själv är intresserad av en REM-podd från Ghosttech, så finns länken nere i beskrivningen. Precis. Och glöm inte att tumma upp det här klippet och kommentera framförallt om du såg eller upplevde eller kände någonting kring det här som vi har missat eller vad som helst. Vi läser alla kommentarer och gillar allt ni säger och gör. Och tusen tack för att ni har tittat och vi syns i nästa video. God natt. God natt.